välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video, jag hoppas att allting är jättebra med er. I dagens video kommer vi att fortsätta testa det nya staffpacket Skickligt stick och Det var så himla kul att det var så många av er som uppskattade min förra video där vi testade det här paketet. Många av er gillade verkligen familjen Ek och deras hus som jag dessutom har laddat upp i galleriet. Och Sen så var det också många som uppskattade App det var en liten backstory med i deras familj. Och jag älskar ju backstories, jag tycker det är så himla roligt att kunna berätta ja, simmarnas historia, vilka de är och så vidare. Så det kommer jag självklart att eh, fortsätta med. Och om du är ny på den här kanalen så får du jättegärna prenumerera på mig, det hade betytt så så mycket. Och om det är så att du faktiskt pr börjar prenumerera på mig, kommentera gärna det i kommentarsfältet så får jag tacka dig personligen. Så idag är det tisdag, klockan börjar närma sig åtta på morgonen och här sitter Bea i sin morgonrock. Och April sitter ute på altanen och stickar. Hon väntar på att hennes skolbuss ska komma när som helst. Och jag tänkte faktiskt ta och uppdatera er lite vad jag har gjort lite off-cam för jag har ju spelat i några dagar för att jag vill att hennes föremål ska bli budade på på Plopsby. Och det har gått väldigt, väldigt segt. Det har till och med varit föremål som Ja, inte blev budade på alls. Så de lades tillbaka till katalogen som vanligt. Det var ju den här äh, vita björnmössan som vi stickade först. Så tiden hade liksom gått ut på den mössan så då får man lägga upp den på Ploppsby igen för 10 simdaler. Och då har ju vi liksom gått back 10 simdaler. så det var faktiskt lite synd. Och Sen så ser ni alla de som är rosa, de ligger fortfarande ute och ni ser att ingen har budat på dem än. Och det är tisdag idag så jag tror att många av dem kommer gå ut snart. De här går ut på onsdag, den här går ut på torsdag. Så jag hoppas verkligen på att någon kommer att buda på dem. Hon är ju ändå uppe i nivå 8 tror jag. Så, eller nej, i nivå 7. Så att hon är ju faktiskt väldigt duktig på att sticka. Så jag undrar liksom eh, varför det tar sån himla lång tid. Men samtidigt så funderar jag på om det kanske är kul att det tar lång tid eller är det bara jätteirriterande? Jag vet inte. Ni får gärna kommentera vad ni tycker. För samtidigt så kan man ju eh, ha de här föremålen i eh, hemmet. Och att eh, det ändå är ute på Plopsby. Hmm, vad händer nu? Sov? Har hon fastnat där kanske? Jag tror det. Vänta, jag ska bara resetta henne. Så där. Eh, nej men vad sa jag? Att eh, Man kan ju fortfarande ha de här möblerna ute i sitt hem trots att det ligger uppe på Bloppsby. För jag var jätteosäker på om man eh, verkligen kunde det. Men eh, om man klickar på det här föremålet som eh, hon har gjort så står det ju fortfarande att eh, den är på Bloppsby. Plopsby heter det. jag säger alltid med B. Och sen så kan man donera fortfarande. Så att jag antar att den fortfarande ligger ute, vilket är jätte, bra Och alltså jag glömde visa er, ser ni vad fin den är? Jag tycker att den här växthängaren är så så fin. Och sen så ska vi se, just det. Hon är ju uppe i nivå 7 nu så att hon har ju ökat sina färdigheter sen vi spelade sist. För att jag ville se vad hon kunde sticka för någonting när hon är i en högre nivå. Och som ni ser så kan hon sticka en puff och den lyckades någon buda på. Och ja, Det är ju superbra för den kostade 50 signaler att tillverka. Och nu ligger försäljningspriset på 82. Så att det är väl ändå så här helt okej. Okay. Det kan ju faktiskt vara någon som kanske budar högre. Jag vet inte riktigt, jag hoppas det. Men samtidigt står det köpare. Hmm. Och sen om man trycker på den så står det leverera på Plopsby. Så jag antar att det är den personen som har budat på den som har Fått den. Jag trodde att alla kunde liksom buda tills dagen var slut. Eh, om ni förstår vad jag menar. Men om vi så här, leverera på Ploppsby. Då har hon i alla fall tjänat lite signaler. Hon är på väg till brevlådan för att leverera den. Och det är faktiskt en ganska rolig detalj, att de inte bara tar upp mobilen och levererar den. Så det var ju faktiskt kul. Och sen så... Och hon är supertrött. Hon ska faktiskt få gå och lägga sig. Inte på soffan dock för då kommer det gå väldigt segt. Eh, du ska faktiskt få ta och lägga dig i din egna säng Bea. Så. Och sen så kanske ni ser att den här bläckfisken är ny också. och Den kunde hon ju sticka när hon kom upp i nivå 7 och den är så söt! Dock trodde jag att den skulle vara mycket mindre. Men nej, den är faktiskt ganska stor. och Den ligger också ute på Plopsby såklart. Och vad mer kan hon sticka för något? Vi får se vad hon kan sticka för något. Just nu ligger hon och sover. Alltså ibland förstår jag inte varför simmarna bara går och lägger sig på alltså över täcket sådär och så tar de en tupplur. Men nu ska vi se. Om man klickar på bia och sen så... Hmm, nej, nu har jag glömt bort det här. Vi klickar på stolen och sen sticka sticka föremål. Eh, så det man kan sticka är Puffar, mattor, dekorationer, krukväxthängare och sån här brevlådehuvor. Om man klickar på Sticka dekorationer då kommer upp jättemånga olika dekorationer här. Hon har ju bara stickat en lila bläckfisk men och precis, det är ju för färdigheten 7. Men det finns ju så fruktansvärt mycket dekorationer som man kan sälja och det är ett stort plus med det här packet. Att det finns många småsaker som de kan tillverka. Det är inte bara en matta i olika färger, eller ja i och för sig, det är det ju. Men det är inte bara en dekoration i olika färger utan det är flera dekorationer som dessutom är väldigt söta. Så ett stort plus för det Verkligen. Och sen så ska vi kika på om sticka, sticka kläder och det här att de kan sticka olika kläder. Det är inte bara tröjor, eller det är inte bara mössor eller det är inte bara strumpor utan det finns olika kläder att sticka. Så om man klickar på sticka tröjor, jag tror inte att det någon ny tröja har kommit upp. Det kanske kommer upp det när man är i nivå 10. Men om hon stickar föremål och sen så... Hon kan faktiskt få ta och sticka en dekoration och jag älskar den här jordgubbssköldpaddan. Så himla söt. Så hon kan faktiskt få ta och sticka den så kommer hon in upp i nivå åtta tror jag. Alldeles strax. Någonting annat som jag har märkt som jag faktiskt är lite, lite skeptisk till det är att simmarna gärna går till den här, den här stolen väldigt, väldigt ofta och börjar sticka föremål. Och dels så kostar det pengar men också så hamnar ju alla de här föremålen som de stickar i katalogen. Och jag tycker att det är roligt att klicka på den här stolen och välja vad de ska sticka och se vilka nya föremål de kan sticka och välja färg och välja min egna lilla kollektion, om hon ska sälja dem i en butik och så vidare. Men ja, det blir ju väldigt mycket föremål när de själva går till den här stolen som de gör väldigt, väldigt ofta. Speciellt om de har en hög färdighet. Så stickar de ju väldigt ofta utan att man har sagt till dem. Och jag vet att man kan stänga av den funktionen men då blir det liksom... Ja, då slutar de ju gå på toaletten själv också och det tycker jag ändå är väldigt skönt att de kan göra. Så ja, det är väl en liten negativ grej att ha den här stolen och ha en, en väldigt hög färdighet för då går de till den här stolen väldigt, väldigt ofta. Men ja, okej nu ser jag även att simmen kan börja sticka babykläder och det här är någonting som är väldigt nytt. Så om man klickar på, ja, det är precis det är sådana här bodys. Och jag tror inte att det har funnits såna här bodys tidigare. Eller? De är i alla fall väldigt, väldigt söta. Eh, tyvärr har hon ingen babys men Ja, det kanske finns någon på Plopsby som vill köpa någonting. Så vi, vi klickar på den här lila-randiga babydräkten. Jag har ju blivit helt besatt av lila. Så... Ja. Och just det, någonting annat som vi ska prova idag det är också att själva kunna köpa någonting på Plopsby. Men det tänker jag att vi gör när simmarna har vaknat sen. Nu är klockan tre på natten. Men just det, den här är färdigstickad. Den vill jag faktiskt lägga ut och se. Gud, Vi kommer ha så mycket småsaker överallt. Nej men titta vad sött Alltså så gullig! Och den här lilla sköldpaddan tycker jag ändå är i bra storlek. Så himla söt. Men den ska vi lägga ut på Plopsby. Undrar om man kan lägga ut vad som helst på Plopsby? Jag tror inte det va? Hmm. Nej. Det hade i och för sig varit lite överdrivet kanske. Men hörni, mina simmar ska ta och sova och sen så hörs vi morgon bitti. där nu är klockan åtta på morgonen och här sitter Bea och April och äter frukost. Och nu ska April gå till skolan tror jag, eller nej. Hon ska sticka såklart. Hon går alltid till den här stolen. Jag tror att det är April som oftast går och börjar sticka själv. Men nu är hon på väg till grundskolan. Och då tänkte jag passa på att vi ska kika på vad vi kan köpa på Plopsby. Och det här hushållet har ju ingen dator. Alltså vad är det med Bosse nu då? Uh, hmm, be att upprätta behov kan han faktiskt få ta och göra. <laughs> Halva kroppen inne i huset. Men okej, okay, vi har ju som sagt ingen dator så jag antar att vi får uh, kolla på plopsby på telefonen. Då ska vi se, underhållning. Vad kan det vara? Hushåll kanske? Här, bläddra på Ploppsby. Oj. Här fanns det en hel del strumpor. Vad är det här? Ljus? Hmm. Det här är ju faktiskt ljus som kommer från ekoliv tror jag. Och sen så finns det... Hmm, Freddy Pizzabud. Aha, upplagd av... Upplagd av <laughs> Maskninja. Hmm. Okej, ska vi köpa den här draken? Den har jag faktiskt aldrig sett förut. Och sen så vill jag även ha det här ljuset. så där. Och även här så trodde jag att man skulle hålla på att buda på produkterna. Men det var tydligen bara att köpa. Men det är lite kul för att jag tror att de här kommer ändras lite grann. Så vi köper... Det här ljuset var så dyrt. 230 simdaler för ett ljus. Okej, men vi köper en drake och ett ljus. Och nu ser jag att det hamnade i katalogen. Tack för ditt köp, ditt föremål finns i Bs katalog. Precis. Nej, men den här draken var jag faktiskt lite nyfiken på. Ska vi se... Jag har aldrig sett den här draken förut. Hmm. Okej... Um, vad kan man... Skapa kopia. Undrar om man kan göra det och sen så själv lägga ut den på Plopsby. ska vi se. Nej, det kunde man inte. <laughs> Okej, okay, det, okay, det hade faktiskt varit lite fusk kanske. Nu är hon ju uppe i ska vi se, nivå åtta. Så vi kan fortsätta med stickningsprojekt och sen så fortsätter vi med den här äh, babydräkten. Sen, så, de här kunde vi inte lägga upp. Strumporna kan vi lägga upp. Sådär, stickningsprojekt avklarat. Gud vad söt den är. Hmm, det är synd att man inte kan lägga ner kläderna i, eh, i spelet. Det hade faktiskt varit lite roligt att se hur de ser ut. Nej men som sagt, det tar väldigt lång tid innan produkterna läggs ut på Plopspy vilket är eh, ja, ganska synd. Den här mattan har ju tagits bort från eh, Eh, Plopspy nu för att det har tagit för lång tid och då får man lägga upp den igen. Och jag har ju ändå spelat det här i eh, några dagar nu så... Ja, det är... Jag tror att jag ändå tycker att det tar lite lång tid. Men eh, ja, ni får gärna, gärna kommentera vad, vad ni tycker. Men annars så tycker jag ändå att eh, det här paketet Ja men är bra. Jag gillar ju som sagt det här att simmarna kan tillverka saker och sen så sälja det för simdaler. Och det blir ju en hobby samtidigt som det blir ett jobb och det tycker jag är så roligt. Det är ju samma sak det här med det nya paketet ekoliv att de kan tillverka så himla mycket och sen så kan de sälja det på ett loppisbord och Ja, på en marknad och så vidare. Jag tycker att det är så himla roligt. Det kanske är för att jag gillar det här realistiska spelet. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni har tyckt att det har varit roligt att jag har spelat med familjen Ek. Jag kommer inte spela med familjen någonting mer utan det här var mest för att jag skulle visa hur det nya paketet fungerar och testade lite tillsammans med er. Och jag hoppas som sagt att ni har uppskattat det. Jag har tyckt att det har varit så himla kul. Och som sagt, det här nya staffpacket får tumme upp för mig. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om det. Om ni har köpt det eller om ni funderar på att köpa det. Det skulle faktiskt varit väldigt roligt att veta. Men hörni, tusen tack för att ni har kollat idag. Jag kommer som sagt använda alla de här funktionerna i mina andra serier för det här är ju som sagt ett superbra sätt att tjäna sin på. Så det här kommer vi absolut att se mer av och använda massor. Men tusen tack för att ni har kollat idag! Tyckte ni om dagens video får ni gärna trycka på tummen upp och börja gärna prenumerera på mig, det hade gjort mig super, super glad. Och tills vi hörs i nästa video så får ni ha det så himla bra så hörs vi! Puss och kram, hej då!